tänkte jag gå till fasad mot väster och titta på, lite på hur jag ska göra det här taket vid entrén här. Och jag dubbelklickar på den. Här, ja, så ser det ut. Ska vi kanske duplicera den? Vad är det? Duplicate view, så har vi en kladdvy. Och slipper vi och ta bort efter oss. Vi infogar. Import image. Entré. Sådär någonting. Mm. Där någonting, va? Kanske. Vi går till wireframe. Absolut. Så. Vi vill göra ett litet tak här. Vi går till architecture. Väljer roof by extrusion. Finns här. Väljer. Nu tog jag pick a plane. Och jag klickar på fasaden här. Det är ett val som jag får. Den säger pick a plane. Plan 2. Det ser ut som mina fönster är väldigt mycket mindre. Gör inte det? Och längre ner. Är det så att någon har farit med osanning här när det gäller fönstren? Ja. Tror du inte? Nej. Okej, okay, skitsamma. Jag ritar av det här. Och så ser vi nu att det är 25 graders vinkel där, va? Det ser vi om vi zoomar in. Jag vet inte om ni ser det, för det är så kladdigt på skärmen. Där har vi 25 graders vinkel. Så. Nu väljer jag att gå till 3D-vyn. Så. Nu ser vi konturen hur den kommer att bli. Och den sträcker sig efter hela huset nu. Men jag ska dra ut den sådär någonting. Mm. Det blir bra. Ja, det får det ju vara. Det kommer ju, om inte annat så kommer det att dölja ganska mycket av ja, oönskat då. Ja, men det ser väl ganska bra ut det här, tycker jag. Nu om vi tittar på ritningen igen här. Oj, många ritningar uppe. Alldeles för många. Då ser vi att det är en liten vägg här under också. Får vi väl göra den också då. Och vi går väl till 3D-vyn. Hur ska vi göra då då? Jag tänkte jag rita bara en liten väggbit där, så. Och sen så kan jag ju gå rakt ovanifrån. Och jag passar in den lite grann så den kommer under taket. Så där. Vad tänker vi att vi gör med den nu? Attach, va? Så då, så. Och så kan vi dra upp den i underkant där. Så. Nu ser det väl ganska bra ut. Och nu kan vi ju titta på liksom jämföra det. Åh, jäklar, nu drog jag lite för mycket där, va? Nu smeten. Så. Om vi jämför det här nu, vi kan dra lite punkterna så kommer det bli lite mer. Så, lite till. Så, nu kan vi flytta upp det. Så, om vi jämför nu mot i våra fasadelevationer här, då ser vi att då får vi ju faktiskt med den gratis. Och det är det här också som är så bra, att vi projicerar ju hela tiden vår 3D-modell. Vi behöver inte fundera på att rita de här sakerna i alla vyer. Utan den kommer ju synas här i fasad mot norr, i fasad mot söder och i fasad mot väster. Här har vi de här. Men det ser lite lustigt ut här och jag vet inte riktigt varför. Det ja, jag vet inte riktigt. Borde inte bli så, men det får vi kika på. Det ser bra ut här i alla fall. Vi kanske skulle vilja ha våra två stolpar också. Kan vi gå till planskiss, för att jag tog ju faktiskt med så att jag fick stolparna där. En pelare som går från plan
plan 2, så där. Så. Vi kan titta i 3D. De var inte så snygga. Ska man se om man har något annat att välja mellan. Rektangulär pelare, 300x300 står det bara här. Men ja. Man kan faktiskt minska dem också. Vi kommer ihåg hur vi gjorde. Edit type, så finns ju parametrarna här. 100 100. Så kommer det se bättre ut. Ja, det var bara ett litet exempel på hur man kan slänga till det lite.